Jag tror att det slog hårdare på min familj än vad det gjorde på mig, just cancerdelen liksom och sjukdomen så. Ja, så man blir ju de blir ju rädda liksom. Och jag har ju förstått, för nu har ju inte jag barn själv, men jag har väl förstått att för en förälder så ens barns liv är för många mer värt än ens eget på något sätt. Och ja, det var jobbigt för första gången att se. Ja, det var jobbigt för mig att se att de var så liksom hjälplösa. Och jag tror att det var väldigt jobbigt för dem att vara det också. Att verkligen inte kunna göra någonting. Mikael gick på gymnasiet och hade siktet inställt på en karriär som professionell volleybollspelare när han drabbades av ett kondrosarkom, en elakartad tumör som sitter i brosket. Nu ska ni få höra Mikaels berättelse, och återigen har vi med oss Nina Cavalli-Björkman som är överläkare i onkologi på Akademiska sjukhuset i Uppsala. Med mig Mikael här. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Skulle du vilja berätta hur det gick till när du upptäckte att du hade cancer? Ja, det kan jag göra. Jag var 19 år. Jag skulle fylla 19 år. Jag var 18 år gammal. Gick i tvåan på gymnasiet. Och det var alltså på våren då, 2010 blev det. Och ja, jag hade ett tag innan, jag hade varit iväg på utbytesår i USA och hade känt då under ett tag att det var någonting under nyckelbenet på vänster sida som var, ja, men att det var lite hårt och stramt och så. Tänkte väl att det var någon typ, jag idrottade ganska mycket, så jag tänkte att det var någon, ja, men någon muskel som var lite spänd eller ansträngd sådär. Men då vid julen där någon gång 2009-2010 så sa min mamma då, som är läkare, att men det där borde vi nog kolla upp. Och så kom jag, vart skickad till en himla massa, det var väldigt många turer fram och tillbaka till olika ortopeder, och de kollade lymfkörtlarna tror jag, handsmandlar och lite olika där grejer, och jag körde lite ultraljud och så fick jag först då först så fick jag besked att det var ett osteosarkom. Vill du berätta vad det är för någonting om man inte vet? Ett osteosarkom är, vad jag har förstått, en bencancer. Och så då fick jag det beskedet först. Det är klart att det var ju jättejobbigt då, och då var jag skickad till sarkomcentret på Karolinska i Stockholm. Så de fick ta prover och så, och där sa de då att det inte var det, att det antagligen var en benign tumör, alltså en ofarlig tumör då. Ja, och det var, då vart man väl glad liksom, men det var ju fortfarande en stor operation som låg framför, för det är ju ett väldigt bökigt ställe och så. Men sen gick det en tid då, och sen vart jag opererad, fick en tid i början av sommaren 2010 på Karolinska. Och det har varit opererad, och det var en väldigt stor operation. Jag tror att jag låg nedsövd någonstans 15 plus timmar, och de opererade alltså över en hel dag, började tidigt på morgonen och slutade mitt i natten någon gång. För ja, som sagt, det var ett väldigt bökigt område liksom. Jag tänker bara då, du säger du gick i trean på gymnasiet. Ja, i tvåan. Det var alltså, jag blev opererad mellan tvåan och trean. Okej. Det är ju en tid då jag tror att de flesta är ganska, man har ganska aktivt socialt liv, och du sa att du idrottade. Hur, kan du bara berätta liksom, hur såg ditt liv ut innan du fick reda på det här? Vad var du för typ av person? Vad gjorde du? Ja, jag har spelat väldigt, väldigt mycket volleyboll på elitnivå liksom i Sverige, och målet var att bli professionell volleybollspelare. Så jag höll på med det, och sen annars så, ja, jag hängde väl med kompisar och spelade en del musik också. Så väl det jag höll på med, och volleybollen fick väl hamna på paus där efter den stora operationen liksom. Jag kom tillbaka ganska snabbt ändå och började idrotta igen och så. Så du kunde fortsätta med det efter den här operationen? Ja, det kunde jag göra. Efter första operationen så kunde jag göra det. Det var ju mycket komplikationer, liksom. Jag förlorade ju väldigt mycket av min fysiska kapacitet, och
förlorade, de var tvungna att klippa av några nerver som gick till hjärtat och lungan på vänster sida. Så jag förlorade ju väldigt mycket av min fysiska kapacitet liksom. Men jag kom igång och började spela igen efter den operationen då. Men sen så 2011 hösten, alltså lite drygt ett år senare, så fick jag då recidiv på det här som de då upptäckte efter första operationen, att det var ett kondrosarkom, alltså en brosktumör. Så du fick veta vid den här operationen att det var cancer, fast man inte trodde det från början? Ja, precis. Jag fick reda på det efteråt. De ringde när vi var på semester nere i Frankrike. Vad tänkte du då? Hur reagerade du på det? Ja, alltså för min del så... Det var inte... Jag tror att jag är ganska rationell av mig, så jag lyssnade ju på väldigt noggrann vad de sa liksom, och sa att men det är en så kallad låg malign tumör, alltså att den växer segt och har lite chans för spridning liksom. Så för min del då lyssnade jag på vad läkarna sa, och jag tror att det slog hårdare på min familj än vad det gjorde på mig, just cancerdelen liksom och sjukdomen så. Hur reagerade de då? Hur blev det i familjen vid ett sånt ja, besked? Det var väldigt, väldigt jobbigt. De blir ju rädda liksom. Och jag har ju förstått, för nu har ju inte jag barn själv, men jag har väl förstått att för en förälder så ens barns liv är för många mer värt än ens eget på något sätt. Och ja, det var jobbigt för första gången att se, ja, det var jobbigt för mig att se att de var så liksom hjälplösa. Jag tror att det var väldigt jobbigt för dem att vara det också. Att verkligen inte kunna göra någonting. Kände du att du fick stötta dem nästan? Om det var du som kunde vara liksom rationell och stabil? Ja, absolut. Det fick jag göra. De stöttade ju mig, men jag stöttade ju dem också. Det var väl ömsesidigt skulle jag säga. Men jag tror för min del så kändes det som att just sjukdomsdelen för mig var det... Ja, jag lyssnade ju på vad läkarna sa och så. Om nu prognosen var god, då tog jag det. Liksom. Sen var det ju bara att kämpa på liksom, göra det bästa av situationen. Mm. Men jag tror att det är lättare att... Och så tror jag det kan bli för många som blir sjuka oavsett vad det är. Det är lättare att ha saken i egna händer. Alltså att kunna... För mig var det ju bara, ja, här har du ett sjukgymnastikprogram. Det här behöver du göra för att liksom, återhämta dig. Och sen var det ju bara att köra på och göra det. Liksom. Så på något sätt så... Den delen var ju mina händer. Medan mina föräldrar kunde ju inte göra någonting alls liksom, och inte mina syskon heller för den delen. Men du sa att du fick ett recidiv, alltså ett återfall. Ja, precis. Och det var sen på hösten. Ja, precis, på hösten, så drygt ett år senare, nästan ett och ett halvt år senare, så fick jag ett recidiv. Och då var det en mindre operation. Det var fortfarande en ganska stor operation, men det var en mindre operation. Men problemet var, då tänkte de, eftersom de då trodde att det var en godartad tumör från början, så hade de inte opererat tillräckligt stort, vad jag har förstått då, när de tog ut första tumören liksom. Men sen i efterhand, alltså när det kom tillbaka då var de ju tvungna att ta med större marginal liksom. Och då hade den växt över. Då hade den växt över på några nerver som går ut i armen och nerv till vänstra stämbandet då. Så det fungerar inte längre till exempel. Och det som gick ut i armen då var det, jag har haft väldigt, väldigt, väldigt duktiga läkare. Och som har liksom gjort väldigt mycket, ansträngt sig för min skull. Vilket jag uppskattar något otroligt. Och då hade han som var ansvarig för min operation då, hade hittat på en läkare nere på Södersjukhuset. Det här var också på Karolinska då. Och då hade han hittat en läkare på Södersjukhuset som gör nervtransplantationer, som är handkirurg och gör nervtransplantationer. Så två av tre nervrötter liksom, som går ut och enerverar hela vänsterarmen, var de tvungna att ta bort då. Men då kunde han ta nerver från mitt ben och bygga nya nervbanor helt enkelt. Så i ett halvår så hade jag alltså noll funktion alls i vänsterarmen, förutom handen då, som enerveras av den här tredje av de tre nerverna.
Så handen fungerade fortfarande, men hela axeln och hela överarmen var förlamad liksom i ett halvår. Och sen började funktionen successivt komma tillbaka. Så då var det bara att slita på liksom, att träna. Men hur var det då? Jag tänker på, du sa att du spelade mycket volleyboll och, så, ja. Och inte kunde använda armen. Då kunde du inte spela, antar jag. Ja, nej, den karriären tog ju stopp där. Det gjorde den. Och jag kan fortfarande inte, jag kan små skoja och spela liksom, men jag kan ju inte spela ordentligt. Det kan jag inte göra. Och hur var det? Ja, det är klart det var väldigt jobbigt. Det var ju ett mål jag hade i livet liksom. Så ja, det tog ju slut liksom. Och samma sak med jag har spelat mycket instrument, gitarr och spelat lite piano, så det försvann ju också liksom. Vad gör man för att hantera en sån sorg, att bli av med sina största intressen på det sättet? Man försöker väl hitta andra intressen, skulle jag säga. Men ja, det är absolut, så är det ju svårt liksom. Men samtidigt så, alltså, ja, jag tänker ofta att det finns ju folk som aldrig haft möjligheten från början liksom. Och de kan ju leva ett lyckligt liv ändå, så då borde jag kunna göra det med de här förutsättningarna liksom. Så det är absolut, det har varit jobbigt, men det har nog inte varit det jobbigaste liksom med hela sjukdomen. Vad hände med ditt sociala liv, med vänner och så? Jag tänker, om man, du var borta mycket kanske från skolan och operationer och rehabilitering och så. Hur drabbades det av det här? Ja, jag var faktiskt inte, för jag vart då, första operationen var ju då under sommarlovet. Så jag missade faktiskt ingenting utav skolan. Och då första gången liksom. Sen efter andra operationen så då så var jag på väg ner till för att plugga och spela volleyboll nere i Frankrike. Och ja, då tog ju det stopp då liksom. Så då hade jag egentligen ingenting att göra, så jag var sjukskriven i ett, ja, knappt halvår ungefär. Våren då 2012. Ja, alltså det, jag fortsatte, jag hjälpte till som assisterande tränare i det laget som jag hade spelat i tidigare, och ja, träffade mina vänner som vanligt liksom. Så det, egentligen så, förutom det här då att jag hade tänkt att jag skulle en tid framöver då spela volleyboll ordentligt i professionellt lag liksom, förutom den delen som då försvann, så förändrades inte situationen speciellt mycket liksom. Det låter som att du har tagit det här väldigt, väldigt bra. Man ser utifrån bara att det skulle kunna blivit en stor, stor kris. Men vad fick du liksom styrkan från? Hur kunde du ta det på ett så bra sätt, tror du? Ja, jag tror att just den här delen med jag tror att det blir väldigt jag tror att många som träffar mig och hör historien tänker att liksom det fysiska har varit det värsta. För att, och det, jag kan relatera till det, för det är svårt som, alltså jag kommer ihåg hur det var själv när jag var helt frisk och hade full, alltså fysisk, ganska bra fysisk kapacitet liksom. Jag var ju vältränad och så. Alltså jag kommer ihåg hur svårt det var att se folk som hade handikapp, och att det var svårt att relatera till liksom. Men jag skulle nog säga att det är inte det jobbigaste, för att det finns andra saker som är viktigare, tror jag, för de flesta. Och det märker man ju, jag menar, folk blir ju äldre och får sämre fysisk förmåga naturligt, men kan fortfarande leva lyckliga liv liksom, oberoende av det. Så jag tror att det är lätt att se utifrån att liksom, oj, det här har varit en rejäl påfrestning och så, oj vad jobbigt, och det är klart det har varit det, men det jobbigaste har inte varit den fysiska delen, det har snarare varit allting runt omkring liksom. Och vad är det som, allt runt omkring, vad är det som har varit det jobbigaste? Ja, men framförallt då som jag sagt med familjen och vänner och så har ju påverkats, och det märker jag ju, för att de, ja, till exempel om man hör någon i familjen som
bli sjuk liksom, och få någonting som med all trolighet inte är någonting farligt liksom. Så, och samma sak med vänner, så blir ju deras direkta rädsla blir ju att oj oj oj, nu har jag fått cancer liksom. Och det märker man, och det vet jag att det är ju på grund av vad som har hänt mig liksom. Det är därför det har ju sått ett frö i deras sinnen på något sätt. Och det tycker jag är väldigt jobbigt, att vara anledningen till det, eller vad man ska säga. Och sen så också, jag vet inte, förut har jag har aldrig tänkt att människor som är, vad ska man säga, otrevliga jämt emot varandra är det av en anledning. Alltså att man är i en jobbig situation i sitt liv, vare sig det är socioekonomiskt eller psykologiskt eller vad det kan vara, en jobbig situation, och på något sätt då så tar sig det uttryck i att man snär sig tillbaka och skriker åt kassörskan på ICA, eller ja, blir arg på folk i största allmänhet. Och det var väldigt, väldigt jobbigt när det slog mig att nu är ju jag i en sån här situation. Nu är ju jag sjuk, väldigt allvarligt sjuk, handikappad och så vidare. Men jag tror, nu är jag partisk i frågan, men jag tror att jag fortfarande är en trevlig person som inte skulle ta ut min inre ilska på andra människor. Men tror du inte att du har fått på något sätt haft ett väldigt starkt nät runt dig som har stöttat dig, och att du har haft en tur som har haft det liksom, att det är därför du kan ta det här så bra? Eller vad tror du, varför har du lyckats hålla dig så positiv och så? Ja, på sätt och vis så, ja, det finns människor som bryr sig om mig, det gör det absolut. Men jag tror att lycka är någonting som är subjektivt, och oavsett mängden människor som bryr sig om dig, så kan du fortfarande ha ett jobbigt liv liksom. Och jag tror att man delvis kan välja själv då hur mycket ens motgång är, hur mycket man accepterar folks hjälp helt enkelt. Hur mycket man tar till sig det som andra erbjuder sig, vare sig det är mycket eller lite, och vad man väljer att fokusera på. Mm. Hur skulle du säga att din sjukdom och liksom beskedet om att du har en allvarlig sjukdom, hur har det påverkat dig eller påverkat ditt liv? Jag tror att jag... Ja, det är lite klyschigt att säga så, men jag värderar ju saker lite annorlunda, det gör jag absolut. Och jag tror att det är klyschigt att säga så, just för att det är sanningen för de flesta. Kan du ge något exempel? Ja, det är det jag sitter och funderar på, om jag kan konkretisera det på något sätt. Så jag skulle nog säga att jag har färre saker... Alltså färre saker som jag strävar efter. Alltså, ja, förut var det ju väldigt mycket att leva i framtiden liksom. Och jag försöker att se mer kortsiktigt och vad jag uppskattar att göra nu. Och det är jättesvårt. Och jag tror att det är det för människor, för att det ligger... Jag tror att det ligger genetiskt i oss, för att det är evolutionärt gynnsamt att inte vara nöjd med det man har nu. Det är bättre att sträva efter framgång, för då, ja, det tjänar man på i längden liksom. Men ja, jag uppskattar mer helt enkelt att när man blir inbjuden på någon, ja, blir inbjuden till någon stor nyårsfest med en massa människor, så uppskattar jag mer att sitta med mina närmaste 3-4 kompisar eller min familj. För att det är de som ger mig mest lycka liksom. Men hur lever du idag då? Du
jag tänker, har du hittat nya intressen eller nya saker som du liksom uppskattar mer? Hur ser ditt liv ut nu? Ja, jag finns ju kvar. Jag är kvar i volleybollen faktiskt. Nu är jag tränare för, har varit de senaste 3 åren nu tränare för ett av A-lagen här i Uppsala. Och jag har läst på universitet i flera år, först på Polkand i Uppsala och nu på gymnastik- och idrottshögskolan i Stockholm då. Så egentligen så gör jag liknande saker som jag hade väl gjort, bara det att istället för att vara på spelande sidan så är jag på coachande sidan. Och det hade jag hade nog hamnat där förr eller senare hur som helst. Men ja, det hade ju varit roligare att ha haft en spelande karriär först. Men det känns okej, det är roligt. Är du frisk? Nej, eller jag hoppas det, om man säger så. Men jag har inte fått något frisk besked än. Det får man inte först efter 10 år för kondrosarkom då. Så jag går fortfarande på kontroller och ska göra det i 5 år till blir det då. Men hur mår du rent fysiskt nu? Psykiskt verkar du ändå vara ganska nöjd med din situation, tänker jag. Hur är det med kroppen? Fysiskt, jag skulle nog tyvärr säga tvärtom. Jag mår bättre fysiskt än vad jag är psykiskt. Det har slagit hårdare på mentalt än vad jag har gjort i fysiken. För att fysiken är, det är mycket lättare att åtgärda. Har man varit elitidrottare så fysiken är ganska lätt att åtgärda. Jag har tränat mycket, gymmat mycket, rehabiliterat flera gånger tidigare. Så det visste jag hur man gjorde. Och det har jag gjort bra. Prognoserna sa att det skulle bli stopp i den kapaciteten som jag skulle kunna få upp i vänsterarmen och konditionsmässigt betydligt mycket tidigare än vad jag har kommit nu liksom. Så jag har en fysisk funktion som är bra mycket bättre än vad prognoserna sa. Och psykiskt då, får du någon professionell hjälp för att hantera det som du tycker är jobbigt? Ja, det får jag och det får man ju. Jag har både fått hjälp av kurator här via onkologen, vilket jag tycker är jättebra, att man får också hjälp av psykologer också liksom. Så det finns ju hjälp att få. Ja, då säger jag välkommen till Nina Cavalli Björkman som är med oss igen. Tack. Onkolog här i Uppsala, välkommen. Tack. Vad är dina tankar och funderingar när du hör Mikaels berättelse? Det är en väldigt gripande berättelse tycker jag. Det är otroligt speciellt att drabbas av cancer när livet just ska börja, kan man säga. Och om man får cancer i, säg, åldersspannet 18-25 år så finns det ju en speciell problematik tycker jag runt om patienterna. Det är väldigt viktigt att vi i vården tar hand om dem på rätt sätt, för att man har inte tid att ha cancer då. Man har inte tid att ha cancer någon gång i livet, men kanske är det extra mycket så när man är så ung och man är på gång och man ska ut i livet och man ska utbilda sig och hitta ett jobb och hitta en partner och man ska tågluffa. Och det blir väldigt speciellt att plötsligt behöva avbryta den processen och ligga på en solkig canceravdelning istället. Så att det väcker mycket tankar hos mig. Alla har vi skött patienter i den här åldern och det är inte riktigt som att sköta patienter som är 70 år. Nej, precis. Jag tänkte just komma in på det. Kan man se skillnad på hur det är för en ung människa att få en sån här livshotande sjukdom mot hur det är att få det när man är äldre? Ja, jag tycker det. Jag tycker att ju äldre patienterna är, desto mer tror jag att man accepterar att man får en sån här diagnos. Och man kan inte dra alla över en kam, människor är individer och det går inte att säga att det är på ett visst sätt bara för att man är 72 eller 84. Men
I allmänhet så är det mer förväntat att man ska drabbas av en allvarlig sjukdom om man är lite äldre. Det är chockartat och känns ohyggligt orättvist om man är 18 eller 19. Så att det är så många processer som avbryts. Man har inte riktigt kanske funnit sin plats i livet. Man har inte utvecklat ett nätverk, ett umgänge, man har kanske inte rotat sig på en arbetsplats, och den tryggheten har man oftare när man är kanske 40 år eller äldre. Så att det är speciellt, och jag tycker att de här patienterna är lite mer utsatta än våra andra patienter överlag. Om man då ser till Mikaels berättelse så berättar han ju naturligtvis att det har varit jobbigt och är jobbigt, men man kan också se att han på ett sätt har tagit det här förvånansvärt bra om man ser utifrån. Hur är det för andra, tror du? Är det här vanligt eller är det... Jag tycker det är lite svårt att använda uttrycket att man har tagit det bra eller tagit det dåligt, utan man bara tar det. Man bara ställs inför faktum och är tvungen att förhålla sig på något sätt till det som har hänt. Och människor gör det på olika sätt. Vissa lever ut sin sorg väldigt öppet. Nu för tiden, åtminstone i den här åldern, så är det jättevanligt att man bloggar, att man söker stöd ifrån människor, ibland främlingar via nätet. Vissa är väldigt tystlåtna, vill inte prata alls. Vissa har en aktiv familj och har stöd i det. Vissa har ingen familj eller har inget aktivt stöd. Så det är så olika, och det är ju lite grann, tycker jag, vårt jobb i sjukvården att fånga upp och försöka anpassa oss till personen vi har framför oss. Och det gäller ju inte bara den personens egenskaper utan också det sociala nätverket. Mikael berättade också att han upplevde att han själv var ett stort stöd för sin familj. Tror du att det är vanligt att en sjukdomsdrabbade stödjer sin familj eller sina anhöriga? Jag kan nog inte säga om det är vanligt eller ovanligt, men det är klart att det förekommer. Och han sa en väldigt viktig sak. Han sa att han har upplevt det som att om man är förälder så kan man nästan tänka sig att offra sig själv före barnet, eller ja, något i den stilen. Och det är någonting som jag känner igen. Jag tycker att de patienter jag har, säg i åldersspannet 18-25, som ännu inte har egen familj, de är starka åt sina föräldrar. Medan om vi klättrar ytterligare några år uppåt och vi tar en ung mamma i 30-årsåldern, då blir det något helt annat, för då har hon dels sorgen gentemot sina föräldrar, men också en fruktansvärd sorg och vånda inför sina barn. Så att på något sätt, så tiden innan man har skaffat egna barn och egen familj, så är det nog möjligt att man är ett stöd åt sina föräldrar på ett väldigt tydligt sätt. Men tror du att vi inom vården skulle behöva ta hand om anhöriga bättre? Absolut, så finns det förbättringspotential överallt. Frågan är ju nu kanske vad vi mäktar med i sjukvården. Det är köer till kuratorer och till alla stödinstanser, och jag tror att vi försöker så gott vi kan, men att det kanske inte riktigt går hela vägen. Mikael är inne på att han saknar ett långsiktigt psykiskt stöd från sjukvården. Ja. Vad tänker du kring det? Jag tror att han har helt rätt. Jag tror att det är på något sätt ett misslyckande om vi botar en cancersjukdom hos en ung människa som sen ska leva ett helt liv och den människan fortsatt inte mår bra. Samtidigt så är det hela tiden en resursfråga, och jag kan hålla med honom om att sjukvården är föråldrad på det sättet att vi fokuserar på det akuta, på de medicinska åtgärderna, på att bota eller lindra cancersjukdom, och det som kommer efter cancerrehabiliteringen, det är alltid den som man sparar på när det ska sparas resurser. Så att han är nog inte ensam om det. Det är nog många som skulle känna att, eller som känner att de skulle vara betjänta av ett längre stöd. Har du själv några liksom tips på, om man nu är ung som du berättar, man har fått en livshotande sjukdom och det blir som en kris, det bara, allt bara försvinner. Vad ska man göra? Vad kan man söka stöd någonstans?
Först och främst så handlar det väl igen om att inte skuldbelägga, utan att alla reaktioner är normala och alla reaktioner är tillåtna. Man behöver oftast den krisen i början för att kunna komma upp till ytan efteråt och gå vidare. Jag tror snarast att de som inte tillåter sig att reagera på något sätt, de får nog igen senare istället. Så att det är inte enbart av ondo att man känner att man tappar fotfästet. Men rent allmänt så finns det ändå mycket, mycket mer nu än det fanns för bara 10 år sedan. Jag är ju en stor anhängare av ungcancer, som patientföreningen heter, för unga cancerpatienter. Och jag har många patienter som tycker att det är fantastiskt. Och de har roliga aktiviteter tillsammans, man kan träffa likasinnade. Och det är jätteviktigt, för att ett av bekymren för de här patienterna, det är ju att de blir för gamla inombords. Det är väldigt svårt att återvända till sitt ursprungsumgänge där alla dricker öl och grillar och tågluffar, när man själv har varit kanske vid livets yttersta kant och sen vänt. Och därför så tror jag att man behöver hitta likasinnade, och det gör man till exempel via ungcancer. Mikael drabbades av en sorts cancer som heter kondrosarkom. Mm. Skulle du kunna bara berätta kort vad det är för någonting? Mm. Sarkom är ett samlingsnamn för alla tumörer som har sitt ursprung i rörelseapparaten, kan man säga, i skelett och ben och bindväv och muskler och så vidare. Och kondro, det betyder brosk, så att det här är en tumör som har uppstått i brosk, i hans fall någonstans i nyckelbensområdet, tror jag, utifrån det han berättade. Och det är sällsynta tumörer, ungefär 1% av alla tumörer hos vuxna människor i Sverige. Är det en vanlig eller mer vanlig typ av cancer för unga personer? Ja, det är det. Det är ju tack och lov sällsynt med cancer hos unga personer. Vissa tumörtyper drabbar företrädesvis unga, och det är till exempel, man ska egentligen skilja ut barn, det vill säga de som är under 18 år, därför att de är en speciell kategori, och där finns sjukdomar som inte drabbar vuxna alls också. Men man kan säga i ålderskategorin 18-30 så är det några tumörtyper som vi ser lite oftare, och det är till exempel testikelcancer hos unga män. Sarkom kan förekomma, och lymfom, det vill säga lymfkörteltumörer. Sen har vi leukemierna, som ju inte jag jobbar med, utan det jobbar man med på hematologen, som är avdelningen för blodsjukdomar. Men när man får cancer i så här pass unga år, så är man ju då på något sätt ändå en liten annan kategori än kanske de flesta som vårdas för cancer. Ja. Hur ska sjukvården ta hand om de här personerna på bästa sätt? Det är en jätteviktig fråga, och det möter jag i kontakten med alla mina unga patienter, att man känner att man inte passar in. Det vill säga, man ser sig om i väntrummet och alla andra är 70 plus. Man känner att organisationen inte riktigt är anpassad för någon som inte har tålamod att vänta på ronden. Ronden, vad är det liksom? Jag vill ha mina cellgifter och sen vill jag hem. Jag har haft patienter som har velat bli utskrivna 10 på kvällen, för man ska gå på fest med kompisarna. Och då tror jag att vi i sjukvården tänker att det där kan vi inte anpassa oss till, det går liksom inte. Men det kan vara det absolut viktigaste för just den människan just då. Och det kan vara det som bär en igenom en hel cellgiftsbehandling, att man vet att man får grilla med sina kompisar på fredagskvällen. Så att jag tror att vi behöver ändå anstränga oss och anpassa oss så att de här patienterna får sina behov tillgodosedda. Det är liksom att man, tänker jag då, på något sätt behåller det normala i deras liv, så att de inte tappar allt kanske. Absolut, eftersom man saknar stabiliteten av att man har en arbetsplats, man har en familj, man har sin sociala krets. Säg att man är 18-19 år, på väg att lämna gymnasiet och in i någonting annat. Då är man på något sätt i en viktig transition i livet, och man kanske lämnar en massa vänner, eller vännerna flyttar någon annanstans. Man har väldigt skört egentligen runt omkring sig. Och,
Det går inte att jämföra med en person som kanske är 60 och som har levt sitt liv och har sin sociala struktur på plats. Så att jag tror att det är oerhört viktigt att vi låter de unga patienterna ha det nätverk som ändå finns och att vi försöker hjälpa dem med det. Kan man säga, finns det någon statistik som säger att man på något sätt klarar cancer bättre när man är ung? Det är lite olika utifrån vilken typ av diagnos vi pratar om, för cancer är ju väldigt många olika sjukdomar egentligen. Vad vi kan säga helt säkert är att man klarar cancerbehandlingen mycket bättre. Och det gör ju mig som läkare väldigt lättad att det här är unga, friska människor. Kroppen har väldigt sällan andra sjukdomar. Levern mår bra, njurarna mår bra. Man har inte högt blodtryck och annat som man kanske har när man är 75. Och det gör att cellgiftsbehandling till exempel går i allmänhet mycket lättare med de patienterna, och det blir mindre komplikationer och de tål högre doser. Så att det är mycket positivt med att vara ung för att man klarar själva behandlingen bättre. Och sen så har vi ju haft väldigt stora framgångar när vi behandlar barn och unga vuxna och förbättrat statistiken enormt, så att nu för tiden så ser det ju ljust ut. Det är ju inte en självklar dödsdom att få en cancersjukdom i de åren. Jag tänker på unga personer i den här åldern är ju oftast väldigt aktiva på nätet och kan ta till sig information på alla möjliga olika sätt. Mm. Hur är det som läkare att informera och behandla en ung person som förhoppningsvis eller förmodligen har läst mycket om sin sjukdom och behandling på nätet? Ja, det är ju ett yrke i förändring för oss. Det är ju inte bara de unga, utan nästan alla patienter går in på nätet. Och det där har två sidor, tycker jag. Å ena sidan så är det bra och rättvist att man ska kunna komma åt den informationen som finns om den sjukdom man har. Å andra sidan så är det okontrollerat vad som finns för information på nätet, och en hel del är felaktigt och ganska skrämmande. Och ibland så får jag ägna för mycket tid under ett mottagningsbesök åt att bara försöka ställa till rätta vad man har läst på nätet och som har skrämt upp en. Och det tycker jag känns väldigt tråkigt när det är så. Det pratas ju mycket om hur lång tid man har kvar att leva vid cancersjukdomar och så. Och nu för tiden så har folk ofta googlat fram den siffran statistiskt sett när de kommer till mottagningsbesöket. Och det är ju någonting som, när man väl har gjort det, så går det ju inte att ångra. Det går inte att ta tillbaka. Och vi har lång utbildning för att bedöma hur man ska hantera den frågan och hur man ska, om patienten verkligen vill få en siffra, och man kan lägga mycket tid på att förklara att siffrorna är ett genomsnitt av 1000 patienter och det reflekterar inte just din situation och så. Men sitter man hemma i vardagsrummet på kvällen och googlar fram en siffra, så tror jag att det kan tyvärr ge jättemycket onödig ångest. Skulle vi kanske inom vården behöva på något sätt strukturera upp bättre information, tror du? Eller tror du att det här är någonting som ändå kommer att hittas av de här personerna? Jag tror att det är väldigt svårt att kontrollera, för nätet är så stort. Och det är ju så här att många går ut på nätet i förhoppning att de ska hitta positiva saker. Och sen hittar man negativa saker, och så hittar man mer negativa saker. Och man söker och man söker och man söker tills man, eller i förhoppningen att man till sist ska hitta någonting bra. Och längs den kedjan av händelser så kanske man många gånger hittar ännu hemskare sanningar. Så att det är jättesvårt, och när jag kan så uppmanar jag åtminstone mina ångestfyllda patienter att försöka att inte titta så mycket på nätet, utan att jag lovar att jag ska tillgodose med den information som vederbörande önskar. Mm. Det här är ju universellt, det är inte enbart unga patienter, men det är klart att unga navigerar nätet mycket bättre än de äldre. Då vill jag säga tack så mycket för som vanligt kloka ord från dig, Nina. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma hit. Och tack till alla er som lyssnat. Vill ni lyssna på oss igen finns alla avsnitt tillgängliga på vår hemsida www.enpoddomcancer.se eller i din mobilapp där du lyssnar på poddar. Om du vill komma i kontakt med oss finns vi på mailadressen enpoddomcancer@akademiska.se. Hej då!